Ha det nu så kul på dagis, så ses vi snart. Mamma kommer hämta dig ikväll. Hej! Hej allihop! Jag lämnade precis min dotter på dagis. Bara så att ni undrar, ifall ni undrar. Vi har skaffat hem en ny traktor. Ja, det är en Dots far. En DX4.61 Turbo. Med sprutdäck. Så varför valde jag då med sprutdäck? Jo. Det är nämligen som så här att denna traktorn kommer få vara den traktor som vi kör ut gödning med och lika så sprutar med. Så det är egentligen den enda uppgiften den kommer ha. Kan tyckas lite konstigt att lägga så mycket pengar på att köpa en ny traktor när vi precis köpte John Deere'n. Men det är nämligen som så här att John Deere'n hade lite för mycket fel. Tyvärr. Vilket resulterade i att jag fick sälja den. Jag sålde tillbaka den helt enkelt. Och sen har de här sista dagarna jobbat ganska hårt med att få ihop ännu mer pengar. Jag har faktiskt valt att expandera våran verksamhet. Lite grann kommer ni att få se. För det är här uppe nämligen. Fåren mår bra i alla fall. De har inte börjat producera några större mängder. Våran gröngödning har kommit upp. Likaså våra sojabönor. Men det är här det är intressant det. Hur tänkte jag när jag ställde allt så här? Det är nämligen som så här att jag tog lite jag ska bara ställa den och ska jag berätta. Sen ska jag. Så. Gräsigt. Så. Tror vi springer och kollar det andra svinstallet också när vi ändå är igång. Suggstallet. Vad jag vet så har de inte börjat grisa ännu. Så. Jo. Jag köpte hem en yxa. Jag letade upp lite spillvirke jag hade och byggde detta skjulet. Och jag köpte hem lite såna här V-travar. För det är nämligen som sagt, för varje sån här full så får vi väldigt mycket pengar. Väldigt mycket mer än om vi hade sålt virket som det är. Eller timmet som det är till sågverket. Så min plan var helt enkelt att jag satsar på att hålla på med veden istället. Där är väl ingenting i den. Nej, inte mycket. Får jag ner, har vi någonting i borden här? Eller är det bara... Ska se. Eller får jag ner om det bara är... vad heter det? Ja, men det är väl gödning, eller? Jag får kolla på listan. Jo, men det är det. Det är gödning. Jag har köpt hem lite mer grisfoder, va? Så då behöver vi ju lasta den i alla fall. För jag tänkte vi kör ut gödningen. Och få det fältet avklarat. Vårt sojabönefält. Och därefter så kör vi lite i skogen. Igen. Är nämligen som så att jag vill få ihop ganska mycket bränna här nu. För jag har ganska stor order på det. Så att jag har...
se lite till. Där. Jag vill se. Ja, det är en skvätt kvar, men han får väl stå så då. Tycker jag. Ska vi bara se om vi kommer ut härifrån då? Jo, men det gjorde vi. Jag har även köpt en vanlig vagn. Flät vagn. Så vi kan börja frakta grejerna på bättre sätt. Tror vi har som så att vi genar här. Jag skulle tagit andra sidan istället. Om det hade gått. Ah, ja. Det är ju inte så att vi direkt kör ner något. Så det är inte. Så då kör vi. Bra spridning sidan. Bra. Jag har tänkt som så här att det här kan ju bli lite långtråkigt. Så att jag kör detta lite som en timelap. Så jag gör. Så vi ses helt enkelt när detta jobbet är färdigt. För vi har en hel del annat att göra med. Så ses snart. I takt med månens uppgång, värme drycken våra blod i förberedelsen utgång. Spänning känns i luften när något är på väg. Ingenting är omöjligt i festens atmosfär. Du stannar upp och känner hur jorden gungar under dina skor. Kvällen kommer bli så mycket bättre än du tror. Här står vi framför ett vackert tavlan, allsång och publik. Kvällen blir legend och för oss en ny magi. Så har vi inga starka känslor kvar. Du stannar upp och känner hur jorden gungar under dina skor. Kvällen kommer bli så mycket bättre än du tror. Står vi framför ett vackert tavlan, allsång och publik. Kvällen blir legend och för oss en ny magi. Det kan även hända att jag lägger ihop de här bägge görningsrundorna i en timelap. Så! Ska vi se här. Hur har djuren det? Vi har fortfarande bara 18 grisar. Eller 18 suggor. 9 slaktsvin på 66 kilo. Frågan är vad de är värda då. De är värda 332 stycket. Så de har ändå gått upp med 100... vad blir det? 111 euro. Styck. Så det är faktiskt inte illa. Om ni frågar mig. Som ni sagt vet också i skogen så har vi en del timmer liggande. Så jag gör som så att jag kommer åka och lassa. Jag visar en liten snutt om att. Så åker vi tillbaka. Sågar upp det. Klyver det. För jag vill visa hur fiffigt det är med det här vedhanteringen. Så. Nu är jag tillbaka. Och jag har druckit lite. Ska vi se. Där är virkeslavan. Vill jag ju behöva
hugga mer här nere längre fram. Tror jag. Där någonting. Så att vi lär behöva. Det är lite synd nog på sånt här fint virke. Men. Hur vem vänder och vrider på det, så är det pengarna som styr för vår del. Vi måste tänka på vad vi tjänar mest på. Och just nu så är det faktiskt veden. Sen om det blir bättre priser längre fram, det vet vi inte, men det märker vi då. Sen tror jag faktiskt vi får se detta som ett fullt lass. Om jag ska vara helt ärlig. Jag tror knappt att det är lönt att vi försöker oss på fler stock. Nu börjar han bli väldigt instabil. Så att den börjar. Vagnen alltså. Men det är ju inget dåligt lass. Så. Det får räcka. Så. Det är ett bra lass. Ska vi se. Kan vi få en. Där vill jag ha. Där vill jag. Nej. Det får räcka så. Så. Då kör vi hemåt igen. Så vi ses hemma på gårdsplan. Helt enkelt så ska jag visa er det andra roliga. Hallå allihop. Det hände lite som inte skulle hända. Nämligen som så att jag skulle ju visa hur den här anläggningen funkade. Men tyvärr så blev inte materialet inspelat. Jag måste ha kommit åt någonting. Glömt aktivera kameran så att säga. Tyvärr. Så jag har visat nu istället. För kommer det bara bli att det är ett konstigt hopp i klippet. Men för mig var det rätt så mycket mer arbete. Med tanke på att jag redan skickat in den i VR. Så. Kan ställa en så bara. Så hoppar vi in i traktorn. Vi ska av ett par stockar tänkte jag. Så jag visar. Jag vill ju liksom, jag är rätt stolt över detta för det genererar bra med pengar ibland. Så jag vill att ni ska se hur det funkar. Så det hur vi lägger att det är ju inte sådär jättenoga. Utan det viktigaste är ju att vi får det gjort. Och nu är den ju en tredjedel full så att
Det går ju ett par, ja, ett sånt här lass är det väl en två sådana vingar vi kan få ihop, vad ska jag tippa på? Och visst, som jag sa innan, lite synd att använda faint timmer till detta. Men pengar är ändå pengar. Så att det. Och det är så vi får tänka. Det är inte det snyggaste jobbet, men det får du. Så. Så det första vi gör då det är att vi tar fram motorsåget, kapat i en meters bitar ungefär. Det var ju kunden bett om att få en meters bitar. Så därför gör jag det i en meters. Och det som är, det är ju att hela den här anläggningen, jag har ju en app i telefonen. Så kunderna beställer via appen. Finns tillgängligt eller finns det inte tillgängligt, står det i appen. Och därefter så helt enkelt sågar jag det som behövs och lägger i veabon, och så kommer de själva och hämta. Så det är ju väldigt smidigt på så sätt. Tror vi kan börja hugga upp lite ändå. Så. Och ju tjockare det är, desto mer vi bränner blir ju såklart. Det säger ju som skönt. Och då ser vi att så. Nej, men vi kan ju säga här att den fylls ju. Så jag hoppas att detta räcker, men det bör det göra. Jo, det gör det. Vi har mycket kvar. Så. Och det som är skönt är att det brännet vi har i skogen, det är bara att köra dit en sån här binga. Och så behöver inte vi tänka så mycket mer på det sen. Nu är den full, tror jag. Vi tar ett par till bara för att så ser vi så att det verkligen blir fullt i dem. Jag har ju redan kört in en binga, så jag har. Så. Åh fan, började fylla på dessa istället. Så nu är ju den full. Ska jag faktiskt göra som så här, bara för att verkligen dubbelkolla. Den är full. 3 kubik bränna. Är det i den. Och allt vi behöver göra nu, tror det eller ej, men är faktiskt att köra den och skicka in att i boa. Så det är ju väldigt smidigt, och jag ska visa er hur mycket det blir faktiskt. Nu skulle han ju faktiskt accepterat den. Men antagligen så är det redan för mycket igen. Jag tror det är lite för mycket igen nu. Så jag tror. För jag ska kolla. Oh. Vi ska se vad denna säger. Det är 6000 liter. Eller om det är 4,9 kubik. Så där kan vi faktiskt inte göra mer.
Men om vi kollar då ekonomiskt, vilket är det intressanta. Så förra gången, det som jag tyvärr inte fick med, men det var värt nästan 9 500. Så det går ju väldigt snabbt att få ekonomi i det. Och sagt, de här är ju väldigt lätta och det är lite spillvirke som de smackar ihop borta vid affären eller maskinshoppen. Så det är ju inget avancerat. Där är det rent. Där var det lite skitigt. Så det är ju en grej vi kommer hålla på rätt mycket med. Och tanken är väl att vi kanske fyller såna här och det kan vi faktiskt göra direkt. Den behöver ju faktiskt inte stå här vid. Utan vi kan ju faktiskt ställa ett undertak, tänker jag. Och vad är då bättre ställe än här borta där vi ändå har ett par pinnar? Om vi kan få honom att styra, det vill säga. Ah, vår lastare är lite väl lätt i rumpan. Det kan jag inte förneka. Jag vill se. Ah, jag får hoppa ut och så får jag nästan ta det. Vad är det där dumma sig? För det jag tänker är att om vi fyller detta utrymmet så blir det ju faktiskt en hel del hängar vi har staplat här. Och tänk er själv, 9 500 för en sån här binga. Sen kan putta in den lite. Så att det är ju 9 500 för denna. Så att det är. Tänk då en hel radda här. Det är ju lätt en 90 000-100 000, alltså här kan vi ju lätt fylla i en 200 000 i alla fall. Så att vi ska ha den lasten stående där vi. Men vi ska heller inte fördärva. Så. Men det är bara vad vi ställer den här fram på blod. Så, där blir det jättebra. Och det som är bra med det är ju att det är ju ingen begränsning på vad för typ av bränsle vi kan göra. Så vi behöver liksom tänka på att det måste vara björk eller barr eller något sånt. Utan vi kan ju ta verkligen allt vi vill. Även stubba faktiskt. Jag tror inte att här är någon stubb kvar. För jag tror faktiskt jag drog ner de sista av igen. Och jag nämnde den är tillräckligt nära. Nej. Men jag ska bara för att ska jag släpa bort den. Så ska jag visa. Där vi. Och vad hade vi i stubben där? Kan vi se här? Såg ni? Han tog åt. Så på så sätt så är det ju bra att dra med sig detta i skogen. För då kan vi verkligen ta stubbarna efter vi har fält och allting. Så vi kan. Så det här är ju en av våra nya inkomstkällor. Helt klart. Brukar det inte stå något jobb där? Se om den då. Nej.
Så att detta är ju som sagt en av våra inkomstkällor. Vill vi så kan vi ju sätta upp fler sådana här bodar. Bara för att öka produktionen. I alla fall, för det som är det är att de vill ha ett under tak ju. Men sagt, detta var allting jag hade för detta avsnittet. Jag säger tack för att ni har tittat. Så ses vi snart igen. Hej!